Kolla. Melodi nummer 4. Kalla nätter. Text och musik. Niklas Edberger, Johan Fransson, Tobias Lundgren och Tim Larsson. Ja, de har faktiskt två fåglar och delad vårdnad, så att säga. Den vanligaste frågan Jessica fått av journalisterna här i år är, inte helt överraskande, hur känns det att vara här utan Magnus? Och visst saknar hon honom, men hon har en sorts stöd på scenen som ni strax ska få se. Vad gäller klädseln så var det aldrig aktuellt med kort kjol eller klänning. Nej, nu är det byxor som gäller. Däremot sa hon aldrig hur långa de skulle vara.